Hej mina vänner, hoppas att allt är superbra med er och varmt välkomna tillbaka till mig och min kanal och till vecka 28. Igår så gick jag och bubblan in i vecka 28, så idag är jag i vecka 27 plus 1. Jag har en liten tanke och en idé som jag hade försöka göra här på kanalen, och det är att jag ska göra min egna version av vecka för vecka gravid från och med nu fram till förlossningen och till bubblan är här. Och jag hoppas att ni tycker att detta ska bli lika spännande och roligt som jag tycker att detta ska bli mysigt att göra de här videorna en gång i veckan. För att se hur magen förändras, för att se vad som händer med bubblan i magen, och höra hur jag mår och mina tankar och idéer. Jag och Johan har ju inte tagit fram något kön än. Vi vet inte vad det är för någon liten filur som ligger här i. Så det tänkte jag att jag skulle göra lite hemmatester i någon video längre fram. Kanske en Q&A om så önskas. Förbereda och göra i ordning i barnrummet. Alla de här mysgrejerna. Samla ihop dem till de här vecka för vecka videorna med mig och bubblan. Och jag hoppas som sagt att ni tycker det ska bli lika mysigt och roligt som jag tycker. Och detta blir ju då det officiella första avsnittet av miniserien vecka för vecka gravid med Miss mig. Men som sagt, igår gick jag in i vecka 28, så jag är idag i vecka 28, alltså 27 plus 1. Jag har länge tänkt på vad betyder de här 27 plus 1 om jag säger att det är i vecka 28. Och det har jag fått lära mig att jag är gravid i vecka 28, men jag har inte varit gravid i 28 hela veckan än. Utan det är det som den här 27 plus någonting symboliserar. Ni ser, jag har inte världens koll på detta. Så det är tur att man har barnmorskor och mammor som vet sånt här, som kan berätta för mig. Men anledningen till att jag tog upp den, det är för att idag så tänkte jag ta och gå igenom lite fascinerande saker som jag har upplevt i min graviditet som jag inte trodde alls. Ja, vi börjar från början och tar oss framåt till där jag är idag. Men vi börjar med huvudpersonen, bubblan. Och enligt mina appar, jag vet inte vad som är normalt för en gravid kvinna att ha i appar när det gäller bebisens utveckling och alltihop. Men jag har 3, och räknar man med min flow-app, alltså den som visar när jag har ägglossning och när jag ska mens och allt det där, så har jag alltså 4 gravidrelaterade appar. Och jag hoppas att det är normalt, att det inte bara är jag, men det kan ju vara så att det bara är jag. Men i alla fall, av de här 3 apparna så står det lite smått och gott. Så jag är som sagt gravid i vecka 28, 27 plus 1, 68,2% av graviditeten är avklarad, och det är 89 dagar kvar tills bubblan planeras att komma. Det är under 100 och det är mindre än 3 månader kvar, och det är som sagt, jag vill snabbt spola tiden. Jag vill bara ge mig förlossningen nu, verkligen sätta igång nu. Men samtidigt som man vill att bubblan ska vara kvar så länge som möjligt, så att den får mogna. Barnet är nu cirka 34 cm från huvud till fot och väger cirka 1,1 kilo. Så jag går runt och bär på ett mjölkpaket i magen. Och i slutet av veckan kommer lilla bubblan att väga 1,23 kilo. Så det är en tung bubbla. Bubblan börjar bli tung. Kan fortfarande röra på sig. Träna på att blinka, hosta, suga, hicka, suga på tummen, allt det där. Och lever sitt liv. Det finns fortfarande plats i magen för lilla bubblan. Men det börjar bli trångt. Och fixeringen neråt inför förlossningen har smått börjat. Och bara det tycker jag är så sjukt häftigt. För nu börjar man se ljuset i tunneln. Att det snart är dags. Samt att från och med nu så är lungorna så pass utvecklade att de skulle klara av att andas in luft om bubblan skulle vilja komma lite tidigare än planerat. Och om man ser på mig så mår jag faktiskt riktigt bra. Jag har dock haft några nätter nu i veckan som jag inte har sovit gott. Eller inte sovit så bra alls. Vaknat flera gånger. Jag går upp på toaletten igen, känns som. Samt att mitt humör har börjat gå lite neråt. Jag har pratat med Johan ofta om detta och frågat mycket om hur han tycker att jag har varit. För det var ju det som jag var mest rädd för när jag fick reda på att jag var gravid. Att mitt humör skulle sjunka ner i helvetet och att typ Johan skulle lämna mig eller någonting för att det var för mycket hormoner och för mycket tårar och alltihop. Och visst, tårar de kommer för jättekonstiga grejer. Och speciellt nu i coronatider. Vi fick reda på att han eventuellt kommer kunna vara med på nästa ultraljud som vi ska göra. Och då brast jag ut i gråt av det. Det är bara en sån sak. Samt att
jag blir lättare irriterad på vissa saker. Jag är en person som är väldigt lugn och väldigt positiv och jag brusar inte upp för minsta lilla, utan det ska ta mycket. Eller så ska det ha hänt en stor sak innan det ska hända. Men nej, nu de här senaste dagarna så har det varit för skitsaker. Och här på kvällen så var jag skitsur på Johan i flera timmar och den här ilskan försvann inte. Och det handlar om en skitsak. Och jag känner inte igen mig själv. Och då var det typ att nej, är det nu hormonstormen kommer och jag kommer vara irriterad på allt alla. Det har inte hänt efter det och jag hoppas att det stannar där. För vem vill gå runt och vara sur och grinig när man kan vara glad och positiv? I'm just asking. I övrigt så mår jag hur bra som helst. Bubblan rör på sig. Jag tror att det är nästan mer nu, känns det som. Mellan 11:30 och 11:15, det är då. Det är då det är träning där inne. Det är då som det är liksom fightas med navelsträngen. Och sen så är det så kul, för i min app Preggers så kan man få en jämförelsebild med hur stor bubblan är i frukt- eller grönsaksform. Och förra veckan så var det blomkål. Denna veckan så är det en aubergine. Det är väldigt intressant att se hur de tänker, om det är viktmässigt, längdmässigt eller klumpmässigt när de räknar ut de här frukterna. För att gå ifrån ett blomkål till en aubergine, det är liksom en rund till en rak sak. Jag får inte riktigt ihop det, men det är väldigt kul att jämföra detta. Ni ska få se magen. Så det här är min mage nu. Den är större. Jag vet inte om den är så mycket. Det känns som att den är större förra veckan. Men jag vet inte om det stämmer. Jag älskar min lilla mage i alla fall och jag tycker den är så söt. Så här finns det en liten bubbla. Idag så tänkte jag gå igenom lite chockerande fakta, information som jag har fått uppleva under den här graviditeten som jag inte var beredd på. Många symptom om man söker på är jag gravid eller något sånt där är ju att dofterna blir väldigt mycket tydligare och du blir mer doftkänslig, och detta stämmer i mitt fall så otroligt mycket. Jag har fått en supernose. Nu är jag täppt, gravidtäppa, som också finns, som jag inte ens hade någon aning om jag ska vara ärlig. Men det har jag blandat med allergi, som jag inte får äta några allergitabletter. Men när en bil har kört förbi och det har varit en ny bil, så har jag kunnat känna att det är en ny bil som åker förbi mig. Och hur? I don't know, men den där doften, den finns där. Sen så har jag blivit typ förälskad i vissa dofter och jag avskyr, kan inte vara i närheten av vissa dofter. Och några av de dofterna ska jag ta upp här nu. Den värsta av de här dofterna är, håll i er nu, bearnaisesås. Egengjord som köpt i burk. Det är det värsta som finns. Går jag in på en restaurang och beställer in en maträtt och får bearnaisesås på den, så är det lite svårare att äta maträtten för att det luktar så starkt om bearnaisesås. Jag vet inte hur många gånger jag har fått skrika till Johan att stäng burken och lägg in den i ett annat rum. Det går inte att vara i närheten av den när han äter bearnaisesås hemma. En annan doft som är helt otroligt vidrig, som jag inte ens kan ha att göra med, det handlar om spolarvätska. Alkoholen tränger förbi. Johan har fått stanna några gånger för att jag tror att jag ska spy. Det är liksom, no, I don't like that. En annan doft som jag faktiskt blev chockerad över, som har blivit att jag inte kan äta det heller, är blackberries, alltså svartvinbär. Och då kan jag säga att jag har älskat svartvinbär. Jag har älskat svartvinbär i teform, vinform, godisform och självklart smakform, typ på tuggummi och sånt där. Nu tål jag inte doften. Det fungerar inte. Det är det värsta som finns. Alltså det är det värsta som finns. Jag mår psykiskt jättedåligt när jag känner den här doften. Och det började i början av graviditeten och det är fortfarande lika illa nu. Sen så är det ju självklart vissa parfymer som bara inte går. Är jag i en butik eller går i stan och känner att det är någon som har en parfym på sig som jag inte tycker är god, så har jag jättejobbigt att fortsätta vara runt den här personen. Och får ta omvägar och alltihop. Och av någon anledning så blir det alltid att man möter på den här doften överallt, oavsett var man än är. Alltså det är vidrigt, det är hemskt. Dofter och vara gravid, det är typ, enligt mig, för mig, det värsta som finns. Samtidigt som det är lite häftigt när man får en supernose och kan känna om det är en ny bil som passerar eller om det är en gammal bil. Men utöver det,
fy fara. Jag har dock inte mått illa eller haft någon morning sickness under den här graviditeten överhuvudtaget. Utan när jag mådde illa i början av graviditeten, det handlar om att jag inte hade ätit tillräckligt. Så den punkten har jag liksom inte känt vid. Det har varit jättebra, jättebehagligt. Dock så finns det saker som jag inte kan ha i min mun, äta eller dricka. Och när jag tog och frågade Johan om den här punkten, nu innan jag satt med och spelade in den här videon, så sa han att nej, men du kan väl inte äta någonting som är nyttigt. Och där håller jag väl inte med. Men bönpasta, det vänder sig i munnen och jag vill inte ha det. Och det här är så konstigt för att jag har ju älskat bönpasta. Vi har ju köpt hem bönpasta istället för vanlig pasta väldigt många gånger. Men nu så var det bara no way in hell. Nu kommer det här komma som en chock. Speciellt till en viss Mr. Coffee där ute. Men kaffekärring nummer 1, alltså jag, har typ inte kunnat dricka kaffe eller te den här graviditeten. Det är så sjukt konstigt. Jag älskar fortfarande doften av kaffe. Det är det bästa som finns. Men att dricka kaffe i början av graviditeten var bara way no. Att dricka te i början av graviditeten fungerade om det var en viss sort. Jag tror det var tropic smak eller något sånt där. Men att dricka kaffe idag eller te idag, nej, insane om ni frågar mig. Och jag bara hoppas och längtar efter att kunna dricka kaffe igen. Och att jag blir sugen på det igen. För just nu så blir det verkligen, jag saknar det samtidigt som jag inte vill veta av det. Det är så konstigt. En annan sak som jag inte kan äta är paprika. Oavsett form. Är det i kryddform, är det i färskform eller är det i frysform eller inlagd? Nej, det går inte. Paprika, Någonting annat som jag tycker har varit väldigt intressant i den här graviditeten än så länge och som fortfarande är också så att kommer bli så mycket värre. Det är drömmarna som man har. Jag har drömt så otroligt konstiga drömmar nu de här veckorna. Det är helt galet. Jag drömde för ett tag sedan att jag och Johan fick åka in och jag födde en apelsin. Så när apelsinen är ute och de lägger apelsinen på mitt bröst så bryter jag ut i tårar. Samtidigt som Johan skrattar och säger att men vad bra, det här blir nog lite lättare än vad jag trodde. Jag bryter ut i tårar och storgråter för vi har ju inga apelsinpassande kläder. Vi har ju inga apelsinsaker. Vi har ju saker till en bebis, inte till en apelsin. Och Johan tröstar mig och säger att det är lugnt, bara vi inte skalar den. Jag undrar ju vad den drömmen säger. Kanske för att jag typ har världens craving på apelsinjuice och vill ha apelsinjuice väldigt ofta och speciellt under början av graviditeten. Men nu så vet jag inte riktigt. Jag har också drömt att Johan har varit och lämnat tillbaka vårt barn för han tyckte det blev för jobbigt och kom hem med en nakenkatt istället för att de är väl typ likadana. Alltså det är så mycket konstigt som man drömmer när man är gravid och ja, den myten eller den sägnen om att man gör det stämmer. Det var vad jag hade att bjuda på idag. En lite lugn, cozy, mysig video. Saker hiss och diss i mig i graviditeten eftersom att ni inte fick vara med från början utan från och med nu. Och lite info om lilla bubblisen. Jag hoppas att ni tyckte det här var en mysig video och att ni ser fram emot de här vecka för vecka videorna. Jag har massa planerat och jättemycket, men jag tänkte att vi får börja från början typ så ni får veta hur det har varit eftersom att ni inte har fått vara med. Så jag och Bubblan säger tack för nu och så ses vi igen i nästa video. Ta hand om er nu. I love you all. Puss.